Warning, if you don't like guns, don't watch this video. Okay. Är du beredd? Yeah. Whoa, Jesus. Du hörde att det gick... It got a bit louder. No, that's not what I'm saying. Lower. Yeah. Och det är ju, då har mikrofonen gått in och klippt ljudet. Yeah. That is neat. Och jag kommer att stå och proppa. Okay. Now I understand what I did wrong. I thought I was to hold them in, and I was Det är like, när du släpper dem. yeah, let them go. Oh, that's Jag kommer ta med mig hängställ. Hello everyone, later Visi here. For record, you're about to see my first ever time firing a gun. As with any first time visiting, it's gonna be a lot of excitement. Afterwards, I do show off what I think is the first ever shell. I was actually wrong, and the later showcase is what my actual shell was. Yeah. Ja, nu är den laddad. Vänta. Sluta. Släpp fingret. Vänsterhanden. Så ja. Oh my god, that's amazing. Pipan i riktningen så. Ja. Nu ska du göra patron ur. Då står du till och så vänder du riktigt. Höger fot bakåt. Höger fot bakåt. Så. Vapnet in mot magen. Du ska vända så du har sidan mot. Ja, det är inte så jättebra. Nej, men vänd den på andra hållet. Eller så. Tar du ut magasinet. Lägger det på här. Titta ner. Ser ingen magasin. Titta. Känn med lillfingret. Så att det inte är någonting. Ja. Och sen så binder du upp den. För fram den. Antingen med den spaken eller så gör du så. Tummen i magasinstyrningen. Rikta mot målet. Sikta som om du skulle skjuta. Och så trycker du av. Jag ska bara lägga den på turen. Jag ska bara kolla. That was amazing! Actually, the first freaking bullet I've ever shot. Och vi har skjutit, när vi skjuter och vi bara håller med en hand och en andra på bröstet. Just för att man inte ska ha tummen. Hur fick man väl loss säkringen på denna? När du spänner upp den. Jaha. Alltid fingret utanför varbygeln. Håll ordentligt. Jag håller stenhårt. Så det... Ja, nej men handen var snett. Ja, du menar så? Okej. Ja. Och så drar du tillbaka med manteln. Då är den laddad. Så. Fingret utanför. Just nu beredd att skjuta. Vilket är fortfarande hylsor hemma liksom. För liksom, det var ju såna här. Även om vi brukar plocka efter varje övning så får man inte allt. Ja.
kan göra på 3 månader. Ja. Ska ni... Ja, men det är en massa sådana grejer. Ja, det är en massa sådana under med luckorna. Jo, det såg jag också. Det är ju vilket som får... Fast det var inte så. Ja. Ja, de kör i egen takt. Ja. Ja. Japp.
are you? Om du tar ut fingret igen från avtryckaren ska jag visa en grej. Nej, sorry då. Om du tar vänsterhanden här, sätter tummen där uppe på den. Så, precis. Får ett mycket bättre grepp. Och så den andra tummen ovanpå, där precis. Så håller mycket bättre i den. Får du leta upp blicken igen. I had just found it. Bara jävla Det känns som att det går snabbt. Ska man skjuta snabbt känns det som den andra blocken letar. Nej. Det är inte. De som skjuter. Har du civil? Vapenskåp. Du har ingen civil licens? Nej, jag har bara, det får jag bara skjuta på militära övningar. This Fjolårsvinnaren i det här loppet nice. från Adalbro. Hello everyone, closing up on the end of the day, and I'm going to go and have supper, but after that I've got a cat, I've got a table, and I'm going to practice some art. Probably a lot of post practice, because that feels like it's something I could benefit from. Mainly because I can't draw a human, and I kind of need that if I want to learn to draw character design. That's going to be the goal by the end of 2019. I want to be able to draw character design. Let's make that a goal. At my 20th birthday, let's make that. At my 20th birthday, we're going to see if I can make a character design drawing. God, I'm setting expectations for myself, Jesus. Oh, see ya.